Hej och välkomna till den här videon där vi ska prata lite om arbetsflöde mellan GameMaker och Photoshop. Så man kan jobba med grafik i Photoshop och byta ut det som finns inne i GameMaker. Så det första vi ska göra för den här uppgiften projektet är att gå in i vår Maze Game Tutorial. Så nu har jag startat upp det här, själva GameMaker-projektet. Och så ska vi göra en kopia på det här projektet så vi har ett helt separat projekt som vi börjar göra om till vårt egna. Och då ska man inte gå in i den här och börja kopiera mappar och så vidare, utan vad man gör är att man startar upp GameMaker-projektet och så går vi in på File och så tar vi Save Project As. Och så letar jag upp ett dokument jag vill ha under GameMaker Studio 2 och så döper vi det till Super Maze. Och sparar. Och då är det sparat egentligen, men för att vara helt säkra på att vi är inne i ett nytt projekt så skulle vi kunna ta och stänga ner det här. Och så hoppar vi in GameMaker Studio 2 och jag har mitt Super Maze här. Så jag startar det. Och det kan det ta lite tid med den kör igång. Men så fort vi är redo här så ska vi börja gå igenom hur man tar och jobbar med grafiken som vi ska byta ut för att göra det till ett eget spel utifrån ett tema. Och då kan man lättast egentligen utgå från GameMaker och på sprites som finns där för att sen börja byta ut dem en och en. Och då är det viktigt att man gör det kontinuerligt så man inte sitter och gör all grafik i Photoshop och sen lägger in det i GameMaker, utan man ska göra det sprites i eller grafik i Photoshop, exportera ut dem och sen skicka in dem i GameMaker. Men medan den här håller på att starta då i bakgrunden så kan vi börja så här, för att det är superviktigt här att man har lite organisation på sina filer. Det blir lätt massa projekt överallt till slut. Photoshop-filer sparas någonstans på datorn så vet man inte var de är. Så ska vi följa systemet att jag går in här i min Super Maze-mappen för mitt projekt. Och här under tar jag skapar en ny mapp. Jag högerklickar och gör en folder som vi kallar för arbetsfiler. Där ska vi ha våra Photoshop-arbetsdokument. Och så kan vi direkt skapa en ny mapp som heter Assets. Då är tanken att ta Photoshop-filerna här i och de här exporterade filerna som kommer att vara i PNG-format som ska in till GameMaker sen, då lägger vi assets så har vi dem på två olika ställen. Men nu är vi inne i projektet här. Skulle kunna bara starta och testa så allting är som det ska. Ja. Och här är vi spelet utifrån Maze Game Tutorial som vi nu ska påbörja bygga om. Och då är det egentligen om man klickar fram sprites här. En hel radda, så allt det här kommer ju göras om. Så man kan ta det steg för steg. Förslagsvis ska vi börja med att börja med den nya bakgrunden som inte finns med än i grund Maze Game Tutorialen. Men innan vi gör det så tänkte jag bara visa dem. Vi ska säga att vi skulle börja med spelaren här till exempel. Så det går lättast bara att man tar reda på hur stor ska den här karaktären vara. Hur många pixlar ska mitt Photoshop-dokument vara? Så att när jag byter ut den här spelet att den inte skiftar i storlek och blir helt annorlunda. Och då går man in i spriten så tittar man här. Ja, den är 64 gånger 64 pixlar. Och på samma sätt kan man dubbelkolla med allt det här. De flesta sakerna är ju 64-64. Men till exempel nu rummet vi ska göra som ska vara en bakgrund för hela spelet. Den ska ju vara lite större. Så då kan vi gå in i Rooms. Gå in i Room 1. Och så dubbelkollar vi hur stort var det nu igen. Jo, det står här nere. Rummet är 1024x768 i storlek. Så om jag nu vill börja måla på en bakgrund till det här spelet. Så går jag in i mitt Photoshop. Jag tar Create New här. Och så var det 1024x768. Jag dubbelkollar att det var pixlar. Det står här inget annat. Inte centimeter eller så. Och sen så tar vi OK. Och här har vi bakgrunden jag ska måla i. Och då kan ju nummer 1 innan jag börjar måla den också direkt gå på Save. Och gå in i GameMaker och så gå in på Super Maze här. Det är mitt projekt. Och där har jag min mapp här som heter Arbetsfiler. Och här tar jag spar den som VG Game till exempel. Bakgrund för spelet. Och Save. Och här inne jobbar jag då med filen. Och på samma sätt blir det då när jag är klar med bakgrunden att vill jag lägga in en GameMaker och sen så vill jag gå till nästa grej. Och då öppnar jag upp en nytt sätt till karaktären. Du går in och dubbelkollar just det där med 64-64 och så startar jag upp ett nytt dokument här. Och så sparar jag även det i arbetsfiler. Så alla Photoshop-dokument ni jobbar i ska ligga i arbetsfiler. Men nu för att spara lite tid här så tänkte jag att ni inte ska behöva sitta och titta på när jag målar saker, utan jag har förberett en bakgrunds Photoshop-fil och en för spelaren. Så nu tar jag bara flyttar in det här i Super Maze.
och lägger det här i arbetsfiler. Nu är det lite olika här, så att vi gör så här att vi tar bort, jag tar bort den bakgrunden som jag just skapade för att bara visa hur man gör. Så nu har jag två stycken i mina arbetsfiler här, så jag kan ta och starta upp båda två. Där har vi en. Och så har vi nummer två. Så det här grafiken har jag gjort så här långt till mitt Supermaze jag ska bygga. Så jag har gjort en bakgrund som jag vill in till spelet. Och så har jag gjort en spelare som är, jag har lagt två stycken lager här så att den ska kunna flippas vänster och höger. Så om vi börjar då med bakgrunden, för att det är alltid generellt bra att få in bakgrund först. För då kan man sen börja lägga in och se hur blir grafiken jag producerar efteråt mot den här bakgrunden. Är det så att den kanske försvinner, att jag måste ändra lite färger och så vidare. Så att vi börjar med att lägga in bakgrunden. Och då är det ju inte som en Photoshop-filen ska in, utan som en .png. Så det här filar uppe, klickar på save. Och då, om man klickar här så finns ju inte PNG, utan det är Photoshop och några andra fildokument. Eller filtyp man kan spara som. Så ska man ha ut en PNG eller lite andra saker så får man klicka på den här. Save a copy. I alla fall om man har Photoshop 2021. Och då blir det ungefär samma ut igen. Men nu får jag lite fler alternativ. Och då är det .png vi vill ha. Och den här vill jag inte spara i mina arbetsfiler. Så jag backar ett steg här. Och så lägger jag den i mappen som heter Assets. Background game kan vi kalla den. Och så sparar jag den. Och så kan jag göra detsamma med min spelarkaraktär här. Och det är ju två stycken lager, så då får jag spara två stycken av den. Så jag tar File. Jag tar Save As. Och då fick jag ta Save A Copy. Det är ganska nyligen att göra ändringen, så att jag är själv lite ovan vid att klicka på den här Save A Copy. Men jag går in i Assets igen. Och så ska vi se, det här var ju Player Right. Player Right. Kan jag spara den som. Och nu får man upp den, det dyker upp mitt andra fönster med den sån här. Jag tar på den där. Och så tar vi, markerar så den där syns och jag tar nästa. Save a copy. PNG. Då markerar den för att behålla namnet och player left. Så. Och innan jag fortsätter nu så vill jag börja lägga in det här pö om pö i GameMaker så jag börjar se hur det ser ut och förändras. Så går jag in i mitt Supermaze. Och då kan vi börja med allting här som ni ska göra om finns ju redan i Sprite, så då behöver man ju bara byta ut spriten generellt, förutom bakgrunden och den här title-screenen. Men som vi nu har en spelarsprite här så börjar vi med den. Så jag tar play left och så vill jag byta ut den mot min nya grafik nu. Ta bort den här herren här. Och då är det lättast att bara ta import. Så jag importerar helt enkelt en ny bild. Så jag går in i Supermaze, mitt projekt, mina assets där jag sparat ut de här. Och det här var ju play left. Så jag tar den. Yes. Och då är den på plats. Kan vi ta nästa. Import. Och ta Playwright. Och nu har jag bytt ut de här. Så då kommer den vara utbytt i spelet. Redan nu. Och det kan vi ta en titt på. För nu har ju liksom, man behöver inte skapa några nya objekt eller nya sprites just för de här. Det finns ju redan. Det är mer eller mindre bara byta ut grafiken. Så här har jag min nya karaktär. Inne i spelet redo. Nu ska vi testa mot den här bakgrunden också, tänkte jag. Och då får vi i det här läget skapa en ny sprite, för den här finns ju inte i grundspelet nu. Så jag tar högerklickar på sprite, skapar en sprite. Och viktigt att följa namngivningskonventionerna här, så BG, vi kan kalla den för game, screen. Eller screen kanske är det, men BG game. Så BG för background. Och här tar jag också import. In med bakgrunden. Det var det klart. Och så går jag in i mitt rum 1. Och så går jag på bakgrundslagret här, i vänstra hörnet. Och byter till min nya sprite som jag just har skapat. Så bygger game. Och så. Så byter man ut där. Sakta men säkert egentligen. Och det är just viktigt att man gör det. Bit för bit. För så man inte sitter och målar alla de här olika sakerna i olika dokument och så vidare. Och sen så visar det sig att det inte alls stämde ihop. Så fort ni gör klart stycke grafik. Spara ut som en PNG och lägg in i GameMaker och se hur det ser ut. Och så bygger ni på sakta men säkert för att se allting bli tillsammans. Och därför är det just extra viktigt att man inte bara, som i Photoshop här, sparar ut den här PNG:n och sen stänger ner dokumentet. Utan man också jätteviktigt sparar sina Photoshop-dokument som vi har här nu under arbetsfiler. För att om det är nu så att jag märker att den här karaktären funkar inte så bra på bakgrunden. Den här outlinen försvinner lite, jag kanske behöver förstärka den. Ja, men då kan jag gå in i Photoshop-dokumentet med grafiken. Jag håller på att måla om den, kanske ändrar färgerna, modifierar och så sparar jag ut det som en ny PNG. Och så går man så. Så det är lite arbetsflödet fram och tillbaka. Så Victor kommer också spara allt i Photoshop-arbetsfilerna. Spara ut det som PNG och in med det i GameMaker allt eftersom och byta ut grafiken. Och så. Det var allting för den här videon. Tack för att ni lyssnade.